Du, Theodor. Nej. Hon är färdig med löpetiden. Hon har inte något hänt i där, känner du. Nej. Leo. Nina. Hej, Pia. Kom, kom och filma. Kom. Kom, kom. Ja. Tack, det är så fin ut det. Ja. Vi kör ska i aktion. Och Kigo. Och så är jag då och snusse. Så fint. Hej Siri. Är du våt i pressen? Du har varit här med. Ja. Vi är rädda för skit här. Ja, då har allt varit i orden. Hon må ju det och hon filmer ju. Siri, då kan inte jag löpa det. Nej, hej Kiko. Hej, kom, må gör för något? Kiko, nej, Kelso, Kelso. Mår töva. Får ni bli senil? Nej. Hej, Theodor.